representerar Luxemburgs landslag. Och där kommer Ravi Slavan! Och till slut så spräcker Ravi Slavan Mjällbys målnolla. Och det var precis den spelare som Lars Krogh Ersson skulle byta med. Så det var bara vackert. Sätta på sig överdragskläderna och sätta sig på bänken igen för Lars Krogh Ersson. Linus Wahlqvist är det som skickar undan den. Ravi Slavan som trycker till. Och jag ska i ärlighetens namn säga att jag trodde att den bollen var utanför. Och den tar på den här stolpen precis.